ett par bättre borrar på sån här och sen är det bara skit kvar sen. Tjena alla storfiskare! Idag tänkte vi skulle titta på mina 5 bästa beten för abborre som jag har fiskat med här under 2022. Det är de beterna som jag har fått mest på och bäst abborrar på helt enkelt. Men innan vi gör det så skulle jag jättegärna vilja passa på att tacka alla ni som har tittat på kanalen. Och är du ny här så var inte rädd för att ge den här videon en tumme upp om du gillar den, eller ännu bättre då prenumerera om det är som så att du gillar det här vi håller på med. Det kostar ingenting, men det betyder jättemycket för oss, för det hjälper oss att nå ut till ännu flera sportfiskare. Men nu, häll upp en kopp, luta dig tillbaks, så ska det vara lite gött tugg om abborrebeten. Först ut bland mina favoritbeten för abborre under 2022 var faktiskt ett jerkbait. Och det är Rappalas Shadowrep 09. Och specifikt då i den här motorvåfflan skruden från abborre 5-kollektionen. Den har haft riktigt bra fiske på när det har varit läge för jerkbait. Lite grundare fiske med hårdbete. Varför är det då Shadowrappen som jag tycker har funkat bäst för mig? Den har en väldigt lättfiskad gång. Så nu twitchar den lite lätt så får du mycket sida-till-sida visning. Och det är det som funkar rent generellt bäst när det kommer till jerkbaits. Det ska vara lätt att ta hem dem, lätt att fiska. Det ska inte vara särskilt överkänsligt eller för svårt att få en bra sida-sida gång. Sen tycker jag motorvåfflan eller olika motoroil-färger på de här beterna har varit riktigt hett i mina vatten. Då fiskar jag bäst klara till halvklara vatten. Nej, jag har haft riktigt framgångsrikt fiske på den här och den har även rätt mycket inbyggt rassel. Ja, den väcker lite uppmärksamhet helt enkelt när den kommer genom frivattnet där. Just de här ligger på mellan 110 och 120 spänn, så håll lite utkik efter en sån om du är sugen på att börja jerkbait-fiske efter abborre. Vi håller oss kvar vid hårda beten, men nu blir det ett så kallat lipless crankbait. Ilex Trigon 60. Här har vi den i kostymen Snaskarjösen som säkert många känner till. Kommer också från abborre 5-kollektionen. Det här är ett bete som gör väldigt mycket väsen av sig. Det har ett dolt skrammel. Perfekt när man känner att jag får inte abborrarna att gå igång riktigt, så är det här ett bete som jag haft rätt mycket framgång med de dagarna när de är lite tröga och de står ganska nära botten. För någonting som sticker ut lite grann med det här betet är att det kan tvila enkelt på botten. Man kastar ut det, låter det sjunka. Sen har den här punghakan här framme som gör att den skramlar ner på botten, så kan den stå och vila en stund där. Och när den har stått ett tag, ger den någon sekund, tar du hem den igen, får du skrammen och i droppet så det är oftast då som fisketag. Det som är lite tråkigt med de här betena, som ligger på 240 spänn styck, det är ganska saftigt faktiskt för ett litet lipless crankbait för abborre. Men jag har haft väldigt bra fiske på dem, och om ni vill se riktigt rallyfiske på de här så ska ni ju se den här videon som jag länkar in här. Med mig och Andreas på upplev när vi är ute och fiskar. Då är det rätt mycket Ilex Trigon som går, och var den helt klart det, tveklöst det betet som fiskade allra bäst den dagen. Och vi fick extremt mycket abborre. Det var riktigt kul. Därför kvalar den här in bland mina toppbeten för abborre då under förra säsongen 2022. På tal om crankbaits så skulle jag vilja berätta lite grann också om Westins Bully Bite. Det här är ett crankbait som är perfekt de gångerna man vill komma ner till 1-2 meters djup skulle jag säga, för att leta efter abborren. Och till skillnad från andra crankbaits så har den här ganska subtilt skrammel. Jag vet inte om ni hör det. Men det är lite mer lågmält. Men den har en ganska fin wobblande gång. Så att för att vara ett crankbait så är det lite lugnare skulle jag säga. Den har lite mer wobblande gång. Det är inte lika mycket skrammel som man är van kanske med normalt sett när det kommer till crankbaits. Här är den i headlight-skrud. Det är ju en riktigt toppenfärg som, tittar man i mina betesaskar så är det ju en återkommande kulör utan tvekan. Bullybiten har jag haft riktigt bra fiske på de gångerna som, det ska till ett hårdbete. Man vill komma ner lite grann 1-2 meter. Och man får punga upp ungefär 100 spänn för en sån här. Så är du sugen på ett crankbait med läpp för att komma ner 1-2 meter, definitivt bra alternativ. Kika den. Nu blir det lite mjukt. Många av er känner säkert till att jag brukar fiska dropshot, och vem gör inte det när det blir riktigt trögt där ute? De gångerna som inte vanliga jiggar funkar och de gångerna som ett hårdbete, ett jerkbait, ett crankbait inte funkar, då står man där och lite desperat är väl fel ord, men
Ja, det blir dropshot helt enkelt. Vilket är då ett av mina bästa dropshot-beten. Förra året så hade jag extremt bra fiske på Westins Blood Tease Worm. Den här finns i 2 olika storlekar. Finns i 5,5 cm och 7,5 cm. Och jag fiskar en hel del med båda och testar runt lite grann. Gärna i mörka eller motoroil och liknande färger. Där har vi också en lilla varianten i en riktigt blodsröd kulör. De här har en extremt livlig gång. Man krokar de här längst fram i de här små fenorna eller vad det ska föreställa. Sätter dropshot-kroken där. Och sen har inte de här någon egen simmande rörelse på något sätt direkt, utan perfekt till dropshot att du styr själv vad som ska hända med det här betet. Så väldigt små rörelser med linan och spöt så får den här förförisk simmande gång. Blood Tease Wormen, de ligger mellan 5 och 7 spänn styck och ska du köpa de här så köp ett helt gäng för att det går åt. De är tillverkade i plastisol och efter ett gäng fisk och de har dragit och slitit i de här så är det nödvändigtvis inte att de biter av maskarna utan det är snarare att de sliter så pass mycket på där du har satt i kroken på betet. Så att det blir liksom uttänt så att man tappar hela masken faktiskt. Det är det största problemet jag upplevt med det här betet. Men det har varit ganska förlåtligt. Vi har haft riktigt bra fiske på det. Men det är lite trist. Men det är sånt som händer när man fiskar med mjukbeten. Sist ut och mitt absoluta favoritbete när det kommer till abborrefiske. Det är det betet jag plockar fram när jag kommer fram till en spot eller jag vill söka av ett nytt vatten eller vad som. Så börjar jag nästan alltid med en Westin Shad Tease 9 cm. Här är den i färgen Headlight såklart. Jag har den i en hel del andra färger också. Men det är den här färgen som nästan alltid får börja. Det som jag ser gör Westin Shad Tease 9 cm så himla bra är den här smala profilen. Och det gör att du får en extremt fin belly flash där den simmar, droppar ner genom vattnet så här. Imiterar en skalad betesfisk extremt bra. Och padden simmar väldigt frenetiskt i och med att du har så smal stjärt där och stor bred paddel. Så den fladdrar riktigt fint samtidigt som den har väldigt bred belly flash. Det är någonting som verkligen abborrarna blir helt galna på. Är de på hugget så vill de ha en Shad Tease och så har det varit hela förra året. Jag har haft så extremt bra fiske på den här. De allra flesta och största abborrarna har jag tagit på Westin Shad Tease 9 cm och då oftast i färgen Headlight faktiskt. Det är egentligen lika delar fantastiskt som det är tråkigt att ett sånt bra bete som Shad Tease 9 det levererar så himla bra av en fisk, men efter ett par bättre fiskar eller någon gädda så är det ju helt kras. Så att man måste alltid se till att ha med sig ett gäng reserver när man sticker ut och fiskar med den här, just när man fiskar efter abborre skulle jag säga. Varje gång jag besöker min lokala butik Upplev så kommer jag nästan alltid därifrån med en liten ny påfyllning av Shad Tease jiggar i handen. Att de kostar runt 20 spänn styck gör ju inte saken bättre heller, men well played, Westin. Det var långt ifrån alla beten som jag fiskat med under förra abborresäsongen, men det var de betena som jag har fiskat allra mest och fått bäst abborrar på. Inför abborresäsongen 2023 så kommer jag laborera och testa att fiska mera med TPE-jiggar, både på finess-sidan men också på shad-sidan. Just för att se, håller de bättre och framförallt kommer jag kunna få lika mycket och lika stora fiskar på TPE-jiggar som jag har på plastisol-jiggar. Tack så mycket för att du tittat på dagens video. Skriv gärna en kommentar om vilka som är dina favoritbeten för abborre. Vilka har du fiskat mest med under 2022 och vilka ser du fram emot att få testa 2023? Som vanligt så kostar det ingenting att ge videon en tumme upp och missa för alla abborrar i hela världen skulle inte att prenumerera på kanalen. Ni vet vad som gäller fram till nästa gång. Som vanligt så önskar jag er ett riktigt skitfiske.